Får jag på uppsaktsäppen trodde långt över hälften att östgötarna skulle tilla ut direkt. Så blev det inte. Roar Hansen fick upp laget så pass bra att det slutade med en sjätteplats och en skytteklubb. Till vänster kommer Simon Helli och en bra vänsterfot och Henrik Smahli Alexandersson. Här kommer det med Ali! Årets OFF får klaras utan fjolårets skytteklubb med Holly. Men det finns ändå gott om offensiv spets att njuta av på Holland 2017. Helli och sin här då! Så är det mål! Det är Simon Alexandersson! Nu är det Astur. Morgon Berlande som ju sätter kvitteringen! Och titta, den är inne! Det är kvitterat i den sista matchminuten. Det sa väl vad som gör målet för Åtvidaberg. Jösses! Ja, välkomna Åtvidaberg, Simon Helli, Roar Hansen. Tack så mycket. Det var ju här för ett år sedan också, Roar. Ja. Var det uppemot 20 nya spelare och de flesta här var väl övertygade om att ni skulle åka rakt ur? Ja, så var det. Ni håller er kvar? Nej, jag är ganska bra. Det blev bra till slut faktiskt. Det var en spännande resa vi gjorde. Och det var, om jag får svära, det var jävligt roligt faktiskt. Hur ser du på OFF i år då, jämfört med i fjol? Det ser spännande ut, tycker jag. Det är klart lite lugnare. Det är inte lika stor omsättning på spelare. Det är jag ju glad för. Vi har tappat några och fått några. Men jag tycker det ser spännande. Gruppen jobbar hårt. Och den ungdomliga entusiasmen finns där. Plus att ja, några sådana som har kört fast i sin kaja och får lite lyftiga. Det brukar vara så. Det brukar vara min specialitet. Exakt. Ja. Ser du själv, Simon? Nej, men det är som man säger. Vi överraskade många förra året, tror jag. Det känns som att vi har något väldigt spännande uppgång för i år också. Och har tagit ytterligare kliv på många, inom många grejer. Så det känns bra. Jag har varit väldigt skicklig på att hitta rätt spelare till OFF. Mark Modeid, han har försvunnit i årskåden. Vem ska göra målen här i år då? Är det lika mycket mål eller ett annat OFF? Det kommer att bli någon av dem som har kommit in bland och Tormlad och Helg och Alexandersson. Där finns sprängkraft. Vi kommer göra mål den här säsongen också. Vi ska väl försöka täta i lite bakåt också kanske. Ja, det var ju det. Det var ju 6a och 53 mål framåt. Och 53 insläppta. Och blir 6a, 53 insläppta. Det imponerar faktiskt. Så tvåa i ungdomsligan efter Ängelholm, och då vet jag att Christian hade så jävla lite pengar i slutet av matchen för det, så han vann den. Han åkte ut och vi blev sexa, så det var rätt bra utväxling på det. Ja, det hjälpte inte med de pengarna för Ängelholm. Men han fick ju en ny klubb, så att... Det lät nästan lite bitter. Nej. Du har varit i Ängelholm, så du lider kanske också lite. Jag konstaterade det när jag satt här och ber om ursäkt. Jag är nog åldermannen nu. För 10 år sedan jag gick upp med Ängelholm, var jag bland de yngsta tränarna. Nu är jag fan fylld 51, blev morfar och så är jag äldst på bland tränarna i supet. Tiden går. Det är ju härligt egentligen. Det är unga tränare som tar för sig. Ja, jag ska försöka jävlas med de där unga tränarna. Ja. De är duktiga. Det är lite den känslan. Alla de här gamla idolerna dör. Det är bara insett man själv blir gammal. Ja, det blir jag. Bra, snyggt. Ja, du sa sådana som har kört fast lite i karriären. Fredrik Holst är ju en intressant spelare som har varit väldigt, väldigt bra och haft lite jobbigt. Du har spelat med honom innan också, Simon. Ja. Tror du kan få rätt med honom, Roa? Det är ju en ambition, men det börjar ju inte så bra eftersom han skadade sig efter 14 minuter i första träningsmatchen och kört rehab sedan dess. Men han var inne i en passningsövning förra veckan, så att... Var led man i knät eller? Ja. Nej, men vi ska nog få ordning på han också. Det tror jag. Den här, jag tror den här gruppen, den miljön och den gruppen han befinner sig, det kommer att få fart på honom. Det är ju helt övertygad. Ska vi kolla en mentometerfråga? Jag tycker det, va? Det handlar om de här 53 målen för hans tipsen gjorde till att berget en riktigt bra säsong trots dem då. Frågan är, ska vi ha större förväntningar på klubben i år?
A, ja, en sjätte plats låter rimligt även i år. B, ja, det finns potential för en bättre placering. C, laget saknar målskytt, det blir en bottenplacering för HFF som gjorde så mycket mål alltså i fjol. Hur många assist från dig, Simon? Passningsspelare. Ja, jag fick göra några assist förra året. Väldigt jämnt fördelat, Anders. Vad har du nu att säga om det här, Roa? Ingenting. Ingenting. Träning i fjol, har du? Ja. Ja, men jag brydde mig inte i fjol, då kan jag inte sitta och bry mig nu. Men lite brydde du i fjol? Ja, lite. Nej, men det är väl realistiskt, om jag ska vara helt ärlig. Att man tycker lite olika. På jämt alltså. Men du, det här med hemma styrkan då? Otroligt starka hemma, men väldigt egentligen svaga borta. Ja, när vi benade ut det till slut så vi tog lika många poäng hemma som de tre lagen som gick upp. Borta tog vi 13. Men det skumma är det, de 13 poängen vi tog på bortaplan tog vi på naturgräs. Inte en enda på konstgräs, men då kan man nog tro att vi försökte spela vårt vanliga hemmaspel när vi kom konstgräs som konstgräs ungefär. Så vi var lite mer ödmjuka när vi skulle gå ut på gräs. Ja, det finns att plocka på. Jag förstår, du har hittat problemet alltså, så då är det löst till er. Ja. Det är ju ett gäng ungdomar också, det är ju ledarskap. Förra året var de lite ödmjuka och visste inte så mycket. Ungdomar idag, eftersom jag har 4 barn så vet jag hur det är. När de har lärt sig lite av en sak så tror de direkt att de kan allt. Nu har man det att de inte ska tro att de är någonting. Eller hur, Simon? Det gäller ju inte dig, men där finns några andra, eller hur? Men de får höra det också. De får höra det också, så är det. Minns ju när Simon var ung och kom upp här i Superettan också. Men på tal om dina barn förresten, så du har en svåger också som spelar den här serien. Ja, det är lika bra att säga att nu har han konkat runt på Gävles mittfält i 3 år. Nu ska han vara på Trelleborgs Robin Nilsson. Robin Nilsson, han var inte aktuell att hämta. Och tar han till Åtvidaberg? Ja. Nej, aldrig i livet. Det räcker att jag har han hemma ibland. Fast det är en nyttig spelare att ha. Jag har spelat med honom. Det gör ont att möta honom. Ja, men det är bättre att Trelleborg sliter med honom. Men du, om man säger en lite annan typ. Ahmed Amra, ja. I fältet. Där har vi en playmaker som heter Duga som har försvunnit. Ja, fantastisk säsong. Och framförallt kanske från sommaren framåt när han fick en lite mer offensiv. Gjorde ju mål sista också. Så att Dahlklund har gjort det bra att han har kommit tillbaka där. Han kommer tillföra dem mycket. Men som sagt, Holster och Ecka och några till där. Vi har ju centralt är det konkurrens med några gamla gubbar, höll jag på sig. Ja, du sa Pekka. Det är en finne som har kommit med lite rutin från Bundesliga, va? Ja. Ja, inte nu sist, men han har det på sin meritlista i alla fall. Ja, men vad är det för typ då? Ja, det är en box-to-box-spelare. Jobbar hårt och hur hamnar han i Åtvidaberg? Han ville inte spela hemma i Finland, så jag fick lite nys på honom. 34 år kom han på provspel till lilla Åtvidaberg. Och det skickade en signal till mig att då är man intresserad om man utsätter sig själv för det. Han kunde ju bara någonting annat, men det har varit väldigt positivt i vår grupp. Vad säger du, Simon, om den här gruppen? Du är lite ledarboll plötsligt. Hur är känslan för dig? Nej, men det är klart. Det blir ju en lite ny roll för mig. Tillhör en av de äldre i gruppen nu. Liksom. Men, jag tycker det är motiverande. Vi har många, många hungriga, duktiga spelare som varje dag kommer till träningen och vill bli bättre. Man får komma med lite tips och råd ibland och det är kul att kunna ge det och inte bara själva den som frågar. Skönt att du garvar lite där också. Ja, nej, men det är roligt. Det känns som att det passar mig bra just nu att ha en sån roll. Mm, lite mer ansvar. Ja. Hur är det med en sån här klubb som Åtvidaberg då? Komma in i? Det är ju trots allt en historisk anrik klubb. Nej, men så är det. Men det är lite mer lugn och ro här än tidigare klubbar jag har varit i. Man kan fokusera lite mer på sitt egna bara och det är lite mer harmoni kanske i många fall.
Och det känns som att det är en bra miljö för många att, att utveckla sig, just för att man kan bara tänka på sig själv och på gruppen och inte så mycket faktorer utifrån att förhålla sig till. Då spelar jag Hammarby, så jag förstår att det kanske är viss skillnad där. Jag hörde någonting om att på scen och sånt, att du gillar att framträda. Ullefjuren har jag hört att om du ville gärna sjunga, stämmer det eller? Ja, nej, men det var väl ett fantastiskt uppträdande jag gjorde på en inkilning förra året. Det är fantastiskt. Sen tror jag inte att ni, eller ja, ni skulle säkert vilja se det, men jag tror inte att det det är ett bra sätt att skapa rubriker på, tror jag. Ska vi skippa det med någon? Ja. Vill du inte ha rubriker till det, tror jag? Jo, fast kanske inte den typen av rubriker. Okej. Jag sparar dig från det, jag vet vad det är. Du, Degerfors sa att de mörkade väldigt mycket. Ni vann med 3-0. Hur var den känslan i helgen här? För er då? Ja, men jag vet ju att de hade lite folk borta. Så är det. Men för er då? Men ska jag tänka positivt? Vi var helt bedrövliga, tyckte jag, att vinna med 3-0. Så det är väl kanske bra då. Och så var det bra ut inför året alltså. Ja, men när jag hade varit en seriematch så hade man ju bara konstaterat att på en halvdålig dag vinna med 3-0. Det hade ju alla tränat att varje dag vecka. Så det var ju synd att det inte var en seriematch egentligen. Ja, det är det ofta. Tackar vi då, och Simon.